Vi har prylarna som gör livet enkelt. Positioner i början på säsongen, dessutom ny i klubben, det är klart att ta lite tid. Den här borta finns Holst, kan skjuta! I mål! Ja, det kan man säga, det var ett snyggt mål. Ett av de bättre i karriären. Jag minns att jag fick ett riktigt, riktigt fint bolt av Rami från vänster. Och tänkte egentligen att ja, nu är jag foran målet. Nu kan jag passa eller kan jag skjuta. Och jag skjuter och den gick i mål i krysset. Så det var fantastiskt. Det var en fantastisk känsla att göra mål på Tele2 Arena. Och jag hoppas mycket att den samma känsla för mig själv och för laget den kommer på Aarhus Arena här på måndag. Tuff hemmapremiär för Elfsborg mot ett lag man slagit imponerande nog 6 av de 10 senaste matcherna. En allsvensk premiär är helt klart speciell och en match spelarna längtat efter under en lång försäsong. Ja, nu börjar man bli sjukt taggad. Det har varit en lång försäsong. Mycket träningsmatcher och ja, nu ska det bli underbart att köra igång tävlingsmatcher allsvenskan år. Det är väldigt speciellt att få första matchen hemma. Det är fantastiskt. Och det blir en stor match. Jag hoppas det kommer mycket publik. Så att då blir man extra taggad såklart. Vi vill visa boråsarna att vi är ett jäkligt bra lag. Och att vi är på gång i år. Så att skittaggad. Elfsborg har varit aktiva under transferfönstret till den allsvenska säsongen. 5 nyförvärv har redan trätt på sig den gula tröjan. Pavel Cibicki, Dennis Hymmet, Jonathan Levi och försvararna Simon Strand och Stian Rode Gregersen nya spelare in till truppen 2019. 5 nya spelare som i allra högsta grad har påverkat laget. Ja, men självklart är det så. Så är det ju alltid i alla lag att det blir förändringar. Men jag tycker väl att det har... Det var ganska tydligt. De som har kommit in med både personlighet och deras spetsegenskaper framförallt som har gjort att vi har kunnat lägga till ytterligare några saker i vårt spel som vi kanske inte hade just de spelartyperna förra år. Så att på det sättet har vi blivit vassare. Och sen är det några härliga karaktärer också som har kommit in och bidragit med energi och härlig stämning. Så att, man märker en skillnad. Ja, absolut. Konkurrenssituationen ökar ju och det tror jag är positivt för gruppen. Och de här nya killarna som kom in har bidragit med mycket energi och viljan att spela. Vilket jag tror är givande för gruppen. Jag tror att det kommer göra oss gott i längden. Så att de har varit riktigt bra, det måste man säga. Elfsborg kommer från en lång försäsong med träningsläger i Florida, Svenska Cupen-spel och från en rad träningsmatcher. I början av mars åkte man ur Svenska Cupen mot Djurgårdens IF. Det följde man upp med en seger i träningsmatchen mot Trelleborgs FF veckan efter. Veckan efter det tog laget en övertygande seger hemma i träningsmatchen mot Örebro SK. En klar vinst och ett fint spel många på Borås Arena gillade att se. Försäsongen var väldigt givande. Mycket bra matcher. Framförallt nu på slutet.
Vi ser till Örebro, ser man till den matchen så är det en av de bästa insatserna under försäsongen och det är skönt att ha den så här tätt in på i premiären. Sen var uttåget i Svenska Cupen som tyvärr var en besvikelse, men den lade vi snabbt bakom oss och så blickade vi framåt mot den här matchen som kommer nu. Känslan av att vi har som hela föreningen och alla runt föreningen och alla i föreningen någonstans att det känns som att vi går ut med helt annan tro på det vi gör nu, att vi gör tillsammans helt annan kraft. Och jag tror att det var det som var viktigt att få ordning på igen, att vi drar åt samma håll och känner den här gemenskapen. IF Elfsborg tar emot ett Hammarby IF på Borås Arena. Hammarby slutade i förra årets allsvenska säsong på en fjärde plats. Laget gjorde 56 mål och hamnade på en tredje plats i antal gjorda mål under säsongen. Spelare som Alexander Kasaniklic och Muamer Tankovic hittar ni i truppen. Laget kommer från en försäsong där man åkte ur Svenska Cupen i kvartsfinalen mot Djurgårdens IF. I de två senaste träningsmatcherna har laget fått med sig en vinst och ett oavgjort resultat. Alltså Hammarby har inte imponerat jättemycket på mig om jag ska vara helt ärlig. Och i kuppen så åkte man ju ut. Alltså jag tycker inte de har sett lika fina ut som de gjorde förra året. Så att det finns en möjlighet såklart att skaka om dem. Även om Hammarby måste vara favorit med tanke på deras förra år. Och med tanke på värvningen man har gjort med bland annat Kasaniklic. Så ska de vara favorit mot Elfsborg och det tror jag kan passa Elfsborg också. Vi är grymt taggade. Så det är väldigt kul att gå in i en ny säsong och få börja hemma. Alltid fantastiskt att möta fansen för första gången på hemmaplan. Och känns som att truppen och vi leder teamet och alla runt föreningen är verkligen det är dags nu liksom att ut och tävla. Det blir alltid skillnad från säsong till säsong i fotbollslag. Då är det ju väldigt mycket förflyttningar överlag. Transferfönsterna blir viktigare och viktigare, att man hittar rätt där. I vårt fall var det egentligen att vi ville få en liten omsättning. Vi har haft en tung period, vi kände att det var dags att bryta upp lite och hitta lite andra egenskaper på spelare. Och det vi egentligen varit ute efter både i träning och i egenskaper på spelare var väl att egentligen få ett rakare djupledsspel. Så jag också har jobbat mycket med under året. Vi kände att vi hamnade mycket på kanterna förra året och mycket inlägg. Vi har lite distinktare spel i djupled framåt mål. Så det blir en väldigt öppen match. Så det blir mycket. Jag tror att båda lagen vill leda matchen. Alltså föra matchen. Och det kommer göra att det kommer svänga en hel del tror jag. Och en hel del målchanser och en väldigt kul match för många att titta på. Så det känns väldigt väl förberedda för det och är redo att ta sig an Hammarby på ett bra sätt. Det är väldigt jämn allsvenskan nu för tiden och på hemmaplan så är det viktigt att ta de här tre poängen och då är det viktigt att man har den här gemenskapen, den här kraften som gör dem. Vi spelar ju väldigt, väldigt bra med många matcher på hemmaplan. Men de matcherna vi inte riktigt får till det, att vi ännu kan vinna dem med hjälp av publikens stöd och få de sista krafterna som behövs när vi inte presterar som bäst. Så det känns som att alla är laddade och det blir en sprakande fest här på måndag. Vi kommer få se ett Elfsborg som är betydligt högre upp i tabellen. Det är det viktiga.